What the fuck? Vad gör du med din bil? Såg du det där? Ja. Nu får ni ta... GV, Antec och bil fullmoddad med magpull, karbin. Men ska du få hjälpa dem? Nej. Antec är någon måndag där Joker är normalt. Joker har säkert makro. Jag har makro. Ja, det är det säkert. Och så kallar de backup. Jag använder det inte. De såg min Osmo och blev rädd. Ja, de försöker få in en som kan använda Osmo också. Oh fuck! Nej. Snygg parkering. Nu kommer du sprängas. Nej, den ryker inte. Jag kan hålla backup. America! Ja, visst det. Kalla inte backup. Nej, men jag kan så. Om jag satt du inte kallar backup då. Jag tänker inte göra det alltså. Det är bra. Om du kan så ska du kalla. Gör som vi, så, kan inte vi alla göra som Dopefish och unbounda den knappen eller? Unbinda. Binda. Här kommer en. Två. Tre. Kör han över. Jag sprängde två bilar fel. Frågan är om du träffar den bilen. Jag träffar inte den bilen. Han skulle precis kasta granaten. Jag täcker den här trappan. Jag täcker den här gången. Jag behöver en bil att åka på. Här kommer en. What the fuck? Varför dog han inte? Behövde ett skott till. Lame. Hej! Men inte två på det. Jag har inte den där skinnen. Psst. Vad dog där? Jag fick det gratis. Jag med. Ja, vet du så. Vilket jag fick det gratis USA skinnet. Alltså shit vad bilar som var här. User disconnected from your channel. Jävlar vad konstigt min Osmo-låten är skadad. Luppig. Men så fan vad jag får carrya er, och jag har inte ens ett bra vapen. Bra att du inte har självmord. Det där vapnet är ju bäst. Någon sa att vi skulle såsa på filmen. Alltså vad är det med folk att inte flytta sig när man kör mot? Varför får inte jag spana på dig? Nej, tack att inte jag. Teamkill. Nej, jag fick ingen teamkill. Va? Du tog självmord. LOL. Det här är en av dem, tror jag. Det var typ IB weird. Det var typ det. Aj. Sorry David, men jag tog han som var där. Jo, det ser du. Han ligger där framför mig. Det var som han jag siktade på. Jag såg inte ens att du var där borta. Är någon här eller? Ja. Oh. What the fuck? Han nickar tillbaka sin min granat. Vilken nice missilja jag just drog. 80 ja. Assist. Jag har skött sönder fönstret där uppe och så drog jag iväg en missil och så säger hon springer upp och fångar den i handen. Oh, shit vad sur du måste vara. Var du fångar den i handen? Fångar missilen i handen? Ja, stod precis. Hon sprang fram och så stack vapnet hennes fram och så dog hon. GG. YBGG. Akta till vänster, Raffe. Vänster. Ja, men jag satt fast. Rasmus, stanna. Ja. Jag måste åka med någon. Jag måste ha ammo, för jag har typ ett mag vid ammoboxen. Va, men... Och så får ni iväg utan att vänta på oss. Ja. Åh, nu så. Vi måste skynda oss till points. Vi har Osmo, det är lugnt. En upp och ner. Ja, ligger ni kvar där? Affe, vart går du? På den här vägen. Jaha. Ja, jag går väl in i vägen då. Man kan han sluta. Oh shit, vad han skräms. Bra, jag går och plockar på nu.
Jag behöver ammo så det skriker om det alltså. Ja, kom upp hit och ta en ammolåda då. För jag behöver också ammo, jag har 5 skott kvar i min pistol. Ja, det ska klaga efter. Jag sätter mig här. Jag kan nu sätta mig lite längre in, kände jag. Det blir bra. En springer east. Och de spånar typ southeast. De spånar mig mellan, på vägen där mellan krymkontakterna. Fuck. En gång mot H. H? Jag spånar för... Jag orkar inte gå till den. Jag spånar för att täcka H. Ja. Lol, ofta jag träffar där. Jag träffar också. Du behöver inte träffa. Du såg väl att jag behövde? Men du har ju såhär explosionsradie på det. Ja, men hjälper att träffa skottet i dem också. Det är ju ännu under. Jag tycker man borde kunna få mer än 4 skott till oss, man. Ja. Ja. En kommer ta den i mitten här. En kommer komma här. Gå här, akta. Den gillar något, det blir inte så bra. Någon hoppade ner. Ja, jag märkte. Ah, det är fan en här uppe! Det kommer komma upp en här nu. Ja, står och siktar. Två! Fick jag slutskott i pistol, fan! Ah, ja, jag carryar ganska hårt där missionet, så är det lugnt. Kom det 2 stycken eller bara en? Jag spånar någonstans. Åh, tack. Åh, fuck. Han märkte inte att jag var här. Nej, det är bra. Det är... Det är en... 2 mot H. Alltså, jag är alltid så rädd när någon skjuter Osmav. Sluta. Det är jag. Jag flyttar mig alltid lite så fort jag hör att Osman ska dra iväg. Och så smäller jag in, jävla... Jävla NPC. Ja, exakt. Det var en sån jag small den i. Det är bra att du rättar den, Affe. En på gatan är borta. Åh, jäklar vad många de är. Sid är ju verkligen värdelös. Han står still och toksprayar med sin ocka. Man. Aj. What? Jag kan inte spåna där bak. Då spånar jag där. Aj. Jag hörde inte att det kom någon och började skjuta där bara för att du sköt med Osman. Du får täcka annat håll. Men, nej. Nu får du göra som Osman. Nej, jag vill inte. Ja, för du tar H. Wow! Det håller jag med om faktiskt. Men... LOL? Jag var högst upp på den där stegen, men... Den vill inte... Alltså jag springer alltid kvar med cirklar, även om det inte är någon. Ja, det gör man ju. Alltså vad är det med den där sid att komma i ryggen hela tiden? En till. Jag har taggat andra upp. Vi vinner nu. Jag spånar bak i show. Nej, jag spånar där. Nice, good job. Jag spånar där.